ett av de populäraste fenomenen att prata om i organisationssammanhang är ledarskap. Ledarskap framstår ofta som lösningen på en massa organisatoriska problem. Om marknaden viker, organisationen tappar i lönsamhet, då behövs det lite mer ledarskap. En skola som präglas av konflikter och att eleverna inte lär sig och lärarna inte är nöjda. Någon måste kliva in och visa ledarskap. Och är det stökigt i klassrummet så är det förmodligen ledarskap i klassrummet som behövs. Och om du inte riktigt får ordning på din tillvaro, borde du inte ägna dig åt lite självledarskap? Ledarskap har blivit lite av en generallösning på en massa problem. Inte bara i organisationer utan i livet i stort. Och det här har faktiskt blivit lite av ett problem. Ledarskap är tyvärr lite mer komplicerat än så. Det handlar inte bara om att åstadkomma ledarskap i organisationen, ledarskap i klassrummet eller självledarskap. Ledarskap förtjänar lite bättre behandling än vad det oftast får. Till exempel så är det idag väldigt populärt att prata om ett coachande ledarskap eller ett transformativt ledarskap eller rent av ett autentiskt ledarskap. Men man kan fråga vad den här typen av ledarskapsbegrepp egentligen har för nytta. Säg att du är mellanchef i en kommun någonstans i Mellansverige. Du jobbar på socialförvaltningen. Du sitter där en regnig oktober eftermiddag. Du sitter och försöker få ordning på schemat för julledigheter. Och du vet att några kommer bli glada. Några kommer inte bli fullt så glada för att någon måste jobba i mellandagarna och så vidare och så vidare. Det är ju de lägena väldigt svårt att tänka sig att storvulna idéer om transformativt eller autentiskt ledarskap är särskilt mycket till hjälp. Man kan tänka sig att begrepp som management eller administration faktiskt är betydligt mer korrekta för att beskriva den här situationen. Om vi tittar på populära föreställningar om ledarskap så handlar det ofta om the great man theory. Och ja, det är oftast män, även om kvinnor ibland får vara med på ett hörn. Men den här idén om att vissa individer har inneboende egenskaper som gör att de blir ledare, den stämmer inte. Vi kan läsa biografier och så vidare, men de här är ju skrivna utifrån den här föreställningen. Historieforskningen har visat gång efter gång efter gång att den här idén om den stora ledaren som en central figur för att driva historien framåt helt enkelt inte stämmer. Men tyvärr verkar det som att vi i organisationssammanhang har svårt att ge upp om den här fantasin. En annan vanlig föreställning är idén om ledaregenskaper, det vill säga att det finns vissa egenskaper som ledare har. Eller eventuellt kunskaper som de kan utveckla. Problemet här är att det finns inga belägg för det. Det finns inga systematiska studier som visar på att vissa ledaregenskaper är viktigare än andra. Det finns framgångsegenskaper, det vill säga vissa typer av egenskaper, social kompetens, hög intelligens, hög grad av självförtroende och så vidare, de hänger ihop med framgång. Men det är framgång även om du vill bli programmerare eller dammsugarförsäljare eller någonting annat. Inte nödvändigtvis ledaregenskaper. Och här får man ju faktiskt vara lite nyanserad med vad man pratar om. Organisationer som säger att nu ska vi söka efter precis den här typen av egenskaper hos en ledare. Ja, det får de väl göra, men det finns inga belägg för att det faktiskt finns sådana egenskaper. Ibland pratar man om situationsbaserat ledarskap. Att olika stilar hänger ihop med vissa typer av organisatoriska sammanhang. Grupper på en viss mognadsnivå behöver vissa typer av ledarskap och så vidare. Och det är klart att olika individer har olika beteendemönster, olika stilar. Ja, men så är det ju naturligtvis. Och självklart är det så att olika situationer och sammanhang, ja, vi förväntar oss att människor beter sig olika i olika situationer och sammanhang. Det är ju inga sociologiska konstigheter naturligtvis. Men det är inte det den här typen av ledarskapsresonemang handlar om. Utan här handlar det om att vissa specifika stilar eller beteendemönster är särskilt effektiva i vissa typer av situationer. Men återigen så saknas det tydliga empiriska belägg för att de här typen av samband faktiskt fungerar. Så kort sagt, den här typen av teorier måste vi göra oss av med när det gäller ledarskap. Och vi måste försöka begripa oss på ledarskap på ett betydligt mer nyanserat sätt. Ett sådant sätt är Donald Adkins modell, The Leadership Moment, eller ledarskapstillfället. Modellen ledarskapstillfället betonar att ledare och följare är roller som hela tiden existerar i relation till varandra. För att någon ska få en ledarroll så måste den här rollen godkännas av följarna och vice versa.
Ledare kanske tycker om eller föredrar vissa typer av följare framför andra. För att ledarskap ska uppstå så måste vi också ha en känsla av ett gemensamt syfte eller mål med de processer som pågår, att vi strävar någonstans. Och sist men inte minst, ledarskap uppstår alltid i ett sammanhang. Det finns en kontext, formella hierarkier, informella hierarkier, organisationskultur, samhället som du befinner sig i, allt det här kommer att spela roll för huruvida någonting som vi upplever som ledarskap kommer uppstå eller inte. Det Ladkins modell visar på är att ledarskap är en väldigt komplex social process. Den visar också att det här med att skilja på ledarskap och chefskap eller ledarskap och management är ganska poänglöst. Vi kan inte säga att det här är ledarskap och det är oberoende av chefskapet. De som hävdar det brukar mena på att ledarskap är någonting relationellt, det handlar om ömsesidigt utbyte, utveckling och så vidare, medan chefskap handlar om formella positioner och belöningssystem och så vidare. Ledarskapsförespråkare menar att ledarskap är någonting du får nerifrån, medan chefskap då är någonting du delegeras uppifrån. Men om vi då tar Ladkins modell på lite allvar här. Kontexten, det sammanhang som processerna utspelas i. Det går knappast att bortse från att en chef sätter lön till exempel, utvärderar arbetsprestationer. Självklart så leder det till ett asymmetriskt maktförhållande. Att frikoppla ledarskapsresonemang från det är naturligtvis nonsens. En annan konsekvens av Ladkins modell är att ledarskap faktiskt inte orsakar sociala skeenden utan är en konsekvens av sociala skeenden. Ledarskap uppstår i sammanhang. Det blir då ganska poänglöst att säga nu ska vi utveckla ledarskapet för att möjligen kan vi utveckla människors förmåga att föra samtal eller strukturera diskussioner eller någonting annat. Men det som kommer av det möjligen är ledarskap. Det är en konsekvens, inte en orsak. Och det här är väldigt viktigt. Nyans, väldigt viktig skillnad att hålla reda på. För det gör att vi får en annan förklaringsmodell för skeenden i organisationer. Och en förklaringsmodell som inte baseras på personer i ledande ställning är de som själva orsakar saker i organisationer. Och av det här skälet brukar den här typen av teorier kallas för distribuerat ledarskap eller kollektivt ledarskap. Men begrepp som distribuerat eller kollektivt får ju samtidigt inte göra att vi glömmer bort att det finns maktasymmetrier. Tvärtom. Självklart så måste vi se ledarskap och makt som intimt förknippade med varandra. Ibland i definitionen av ledarskap så står det att det handlar om att utöva inflytande. Och här kan man ju undra varför det är så hemskt att säga makt när man faktiskt menar makt. Jag tänker inte i den här föreläsningen göra någon djupdykning i maktbegreppet. Men det finns en teori här som jag tycker kan vara viktig att påminna om. Det handlar om den norska socialpsykologen Berit Ås idé om härskartekniker. Poängen med den här typen av begrepp är att de tydliggör och synliggör en rad processer som annars är subtila och svåra att upptäcka i organisationer. Det här sättet att resonera lyfter fram helt andra processer i organisationer. Det kommer närmare den sociala interaktionen och tillsammans med modeller av Ladkins typ så kan vi mer detaljerat förstå hur ledarskap uppstår. 1985 kom en artikel som hette The Romance of Leadership. Artikelförfattarna menar att vi som samhälle betraktat är lite förälskade i ledarskapsbegreppet. Vi använder det för att förklara skeenden i organisationer som vi kanske egentligen inte riktigt begriper oss på. Och det leder till att vi blir benägna att tillskriva ledarfigurer, chefer och andra väldigt stort inflytande över organisatoriska processer. Det här leder i sin tur till en ökad benägenhet till lydnad, att vi följer de här personerna. The Romance of Leadership-argumentet är alltså att på grund av romantiserade föreställningar om ledarskap så reproducerar vi organisatoriska maktstrukturer. Det här är naturligtvis
ett problem om man ser det ur en demokratisk synvinkel. Och motmedlet, ja, det handlar om att ha en bättre begreppsapparat för att förstå skeenden i organisationer. För att förstå att ledarskap är en komplex social process. Att ledarskap inte är någonting som är frikopplat från ett organisatoriskt sammanhang. Och att sluta måla in ledarskap i ett rosenrött skimmer.